välkomna till kökets middag. Idag blir det grillat av hela slanten. Vi ska grilla paprika, zucchini, aubergine. En riktigt så här härlig medelhavssallad ska det bli. Vi har rå chorizo som också ska grillas på grillen där ute. Och vi har en liten yoghurt som kommer vara ganska naturell, smaksatt med olivolja. Jag börjar med en dressing här som vi ska blanda upp de här grillade grönsakerna med. Så man får en riktigt fin smak av lite vitlök och senap och rosmarin och ja, bara goda grejer. Så vi kör igång direkt. Och vi har ju råa chorizon här, smakar mycket rökt paprika och det är mycket smak. Och vi har även då den här då med dijonsenap, den här dressingen till grönsaker. Det är mycket smaker. Så ibland kan det vara skönt om bara någonting som lugnar lite. Yoghurt till exempel tycker jag om jättemycket. Nu drar jag i lite salt i den här, lite olivolja bara, så kommer det här ringla över sen. Och jag lovar det kommer räcka. Man behöver inte liksom ha någon umami-bomb till liksom. Utan ibland är det skönt att någonting bara blir lite fräscht och enkelt. Yoghurt klart. Och nu kommer jag skära zucchinin och auberginen i ganska tjocka bitar. För vi ska grilla dem så de är mjuka och gärna få lite fint mönster också. Paprikan här kommer jag kärna ur och bara skära i bitar också. Inga konstigheter med det. Chorizo sen ska vi också bara dela på och snitta upp lite grann. Också grilla. Grilla allting samtidigt. Och när det är färdiggrillat så är maten stort sett klar. Otroliga dofter, den grillade grönsakerna, den här dressingen med vitlök och persilja. Fantastiskt. Och chorizon då, med den här pepprigheten för paprikan. Helt grymt. Ja, det är egentligen bara upp på tallrik. På med lite yoghurt, lite krasse. Sen är det klart. Passar perfekt ikväll. Kanske imorgon, eller varför inte midsommardagen. Kanske absolut bäst då. Vem vet. Tack för mig och trevlig midsommar på er. Oh.